Tjenare, det här är Jacke och nu är jag tillbaka och spelar lite AWA igen. Nu kör jag Team Annihilation och jag är Pointman. Tror jag. Det ser ut som det. Vi ska testa och se om den har någon ljuddämpare. Den kanske inte har det. Jag vet inte, jo jag kör Pointman. Jag ska fan byta till... Jag tycker inte om att vara Pointman riktigt. Så ja, nu är jag tillbaka med mitt Scar här. Fy fan. Du är lite OP, kan man tycka. Var fan kom du ifrån? Vem fan kastar jag något? Det går lite sämre den här rundan. Bara lite, jag ligger sist. What the fuck? Här uppe är det säkert miljoner med snipers. Ja, där borta såg du som stod han. Fick jag en i alla fall. What the fuck? Jag behöver lämna upp rejält mycket. Jag behöver bli bättre också. Just nu är jag riktigt jävla usel. Hämnd. Jävla lag som... Åh jävlar vad det laggar. Det där kan jag faktiskt skylla på lagget. Jag kan inte vara den enda som märkte att jag flög runt där lite hur som haver. Ja. Så det gick inte sådär jättebra. Förlorade, men jag kom... Vad blir det? 1, 2, 3, 4, ja, femte plats. Det var inte sådär jättebra ju. Någon med mycket lägre level än mig lyckades för mer kills. Jag hade 15,5 poäng. Det var inte så bra. Men jag tänkte, jag kör en till runda. Inte den där, men jag kör en till annan runda. Så ses vi nere på planen igen. Så, då är jag tillbaka. Och nu kör jag på en helt annan bana och en helt annan speltyp. Jag kör Free For All på Fox Hunt, tror jag banan heter. Den här brukade jag köra väldigt ofta förut. Brukar jag köra med min granne också, Vicke. Han kommer troligtvis vara med i någon video i framtiden. Jag funderar på om jag ska köra min gamla taktik som jag hade förut. Han såg mig springa hit. Jag ska berätta taktik jag brukar ha. Jag såg dig. Jävlar, piss. Okej, det där huset som är där, det är jag. Där brukar jag ligga med sniper. Och sen brukar jag byta mellan det området och det där området. Det är oftast folk som vill ha det här stället. Så är det ofta på det här spelet. Det finns ett område där de flesta vill vara. Det där inne på den här banan. Så jag tänkte försöka ta mig dit. Brassa en granat! Jävlar. Hade jag inte behövt ladda där hade jag kunnat tagit honom. Okej. Jag tror jag ska försöka... Nej, inte nu. Nästa runda. Då är jag sniper. Nej, det där var ju pointman. Så, nu är det sniper. Då tänker jag gömma mig där uppe. Du är död. Okej, jag lyckades. Nu är det så att de flesta brukar vara här inne och skjuta, men det tänker inte jag göra. Jag tänker vara här och vakta så att ingen kan komma hit. Och så skjuter jag dem när de kommer in här. Fan! Okej, då skiter vi den taktiken då. Springer vi runt på banan och skjuter lite grann bara. Någon försöker skjuta mig. Fick dig, jag tror det var du. Eller? För jag har skottsflyger vid mig hela tiden. Fan, stod där uppe. Okej, så han gömde sig när jag gick in där, då vet jag. Men jag tänker inte stanna där. Jävlar! Jävlar! Yes, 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 yes! Fuck!
Jävlar. Fan vad de är bra. De lyckas headshotta hela tiden känns det som. Som dödar mig på bara några få skott. Fan vad den? Jag var bara slaktad helt Det plötsligt. här känns som ett lite bättre vapen att ha på den här banan. Så, då är du död. Jag ligger nia. Fan, jag förlorar ju här. Jävlar. Jag förlorade rätt hårt. Okej, det där gick inte så jättebra. Jag kom näst sist med 7 i score. Det kan ju inte alltid gå bra. Men bättre lycka nästa gång till mig då. Så för det var slutet på den här då. Så ses vi i nästa video, vad nu det blir. Men tills dess, ha det gött.